Ja, hej. Hej, välkommen tillbaka till en ny video. Kevin är en jävla. Ja, så är det. Tivoli igen. Shall we? Tivoli. Mm. Ja, så är det. Det är Tivoli där borta. Ja, ni ser ju. Det är bara Tivoli. Mm. Albin och jag ska gå dit på lördag. Kul. Ja, det är Ringsbergsgården där borta, det stora huset. Ja, ni ser ju. Yes. Ja, Albin, jag ska åka karuseller där borta. Ja, ni ser ju. På lördag, vi ska åka alla karuseller som det finns och åka. Ja, så är det. Ja. Åka karuseller. Mhm. Ja. Men det blir kul att åka karuseller faktiskt då. Ja, härligt. Jag tror att Albin är där borta. Någonstans, var är Albin? Hej Albin, vad gör du? Yes. Han svarar inte, han bara sitter med sin mobil hela tiden. Pff, tråkigt. Ja. Alltså jag tycker jag gillar inte de som har sina mobiler och inte lyssnar. Ja, så är det. Ja. Hej Albin. Jag går och säger hej till Albin. Ja. Oj, var det bara en pinne som knackade. Hej Albin. Långes video. Ja, han sa något. Vad sa du? Långes video. Ja, det får man inte säga. Då är han spelar spel. Tråkigt, eller hur? Ja. Ni vill inte se spel. Nej. Vad heter det? Spelit. Spelit. Men just det. Du. Vad gör du? Titta. Såna här pinne. Jag måste gå nu. Ja. Ja. Så. Gå tillbaka. Skönt att vila. Vi är på väg tillbaka till skolan. Och äta glass. Äta... Nej, vänta. Jag vet. Äta choklad med tårta. Det är bara skoj. Ja. Ja. Ja, nu ska vi gå tillbaka till skolan. Ja, vi slutar snart. Om 1000 år. Jag bara skojar. Ja. Vad sa du? Weak? Sa du weak? Ja. Sa du weak? Vad gör du weak? Det är fängelse. Fängelse? Vad snackar du om? Det finns inget fängelse. Du får ta mig till polisstationen. Där. Okej, jag går in där i fängelset. Det är det jag gör. Jag är fängelset nu. Jag går utanför. Ja, så är det. Det stora huset igen. Jag har redan sett det flera gånger om. Hallå. Men tjena Albin. Ja. Vi var bara på torghandel idag och kollade på massa skit. Ja, så är det. Det var inte särskilt roligt heller. Titta bakom. Ja, det är bara... Det var inget. Det är, man kan gå... Jag tror... Var ska vi ens gå? Vi kan gå här. Det finns ingen annanstans att gå. Där kan man gå. Man kan gå här också. Det finns ju två trappor. Vem bryr sig om sin dom? Där ser det ingen. Man går åt annat håll. Mm. Tråkigt. Jag bara skojar. Det var bara något annat. Det finns ju många trappor. Trappor, yes. Jag tycker ändå den här promenaden är lite tråkig.
Ja, så är det. Mm. Ja. Det är vatten där, ja. Jag tror du tar vatten och kastar på mig. Så om du tar vatten på riktigt och kastar, det är roligt. Jag bara skoj, skämt. Jag går inte då. Nej, bara anket. Oj, yes det. Ja. Ja. Champion. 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 Om ni vet vad champion betyder så kan ni skriva i kommentarerna. Yes. Om ni inte ser mig så är det lite för mörkt. Även om det är ljust ute, men det är mörkt ändå. Kom upp. Kom upp. Kom upp. Kom upp. Vadå, komma? Kom. Nej, jag kan inte gå så. Ja, nu. Nej. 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 Ska jag tillbaka? Nu kommer en buss där. Ja. Kom tillbaka. Titta, det är där vi borde ha dramen ibland. Måndagar, alltid måndagar. Ja. Hej. Tycker du det är jobbigt att gå? Tycker jag. Nej, jag är pinne. Kom. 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 Kom, kom. Kom. Just det, Abby. Titta. Ska vi gå? Ska vi gå? Ja, just det. Oj. Vi skyndar oss att gå här. Just det. Just det, vad gör du? Han börjar nästan så. Nu ska vi gå ner för en backe. Det är ju roligt. Rätt håll. Kött och blåbär. Albin, jag ska gå till Tivoli på lördag. Eller hur, Albin? Ja. Det blir roligt. Och sen ska vi leka hemma hos mig. Ja. Det blir roligt. Ja. Men, ja. Ja, nu får vi snart ta och avsluta. Nej. Joho, du. Jo, du. Jo, du. Jag ska visa dig mitt hemliga ställe. Jag kan visa en annan gång. Förresten. Nej, men jag vet inte hur länge vi har rest. Det är bara det. Jag måste jobba. Vi går ner för backen här. Spring ner för backen. Åh, oh, jävlar. I helvete, oh, jävlar. Oj, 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 oj. Jävlar. Sänk ner. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera. Kommentera så missar ni nästa video. Hej då allihopa. Hej då.